Till vänster finns Rustas. Hjelm är det som får en. Hjelm drar till. Och returen sitter i mål. Engström. Engström tar sig fram. Bra gjort av Engström som drar till. Vilket mål ifrån Engström. Det är kvitterat till 1-1. Harlan kommer här. Plantestar skott. Och den går på Kjellson. Returen. Mickelson får iväg ett avslut. Den är i mål. Christian Mickelson. 2-1 för Rättvik på en handretur. Och så bryter Rättvik bollen igen. Här kan det bli något för Rustas kanske som drar till. Och vilket skott ifrån Rustas. Nu är Västerås behåller bollen. Det är Landström som har den. Landström testar avslutet i mål. Joneby är framme och styr in den. Tur mål då på hörnan. Samsotov som drar till en gång. Kjellson tappar bollen och det är mål. Kjellson tappar in den där bollen och det är 4-2 för Rättvik. Han i första halvleken. Spångberg lyfter den där väldigt fint och vilken nedtagning! Vilket mål, vilket fint lyft och vilken fin nedtagning. Skott från Johansson och vilken träff ifrån Johansson. Det är kvitterat till 4-4. Johansson drar till en i mål. Västerås har vänt på matchen, leder numera 5-4. Engström tar vid istället. Bra brytning av Samsotov. Och så är det bra brytning från Andersson. När plan väljer fel väg. Och så är det Landström. Landström! Och den är väl inne i mål, va? Där sitter den i mål. 18:e hörnan. Mickelson drar till i ruset. Han får en ny chans. Mickelson, den sitter! Ja. Returen sitter. Christian Mickelson. 5-6, 88:e minuten. Kan vi få? Och där är matchen slut. Det slutar med Västerås seger. Det satt långt inne. Västerås var stora favoriter inför den här matchen. Om man ser till tabelläge och form. Men Rättvik ger Västerås en rejäl match här idag med Västerås. Starka som ändå går segrande ur det här med 6-5. Sändningen presenteras av Sportbladet Play.